by me bedside. Open book of scriptures, I man won't deny. Keep it high. The grass is greener on the other side. TV-Tim, Sweden, avsnitt 8. Ja, den här fake Karibien är ju inte 100% alltså, men jag tycker det är lite kul. Jag håller på att fixa några fler här nu. Jag känner att det kunde vara lite roligare än att bara sitta liksom i min öla vägg här hemma och så. Det funkar lite bättre med hatten med solglasögon, men jag är inte nöjd ändå. Kanske var bättre förra gången, jag vet inte. Man får sitta stilla så här. Hur som helst, enda skälet att någon som frågar varför jag kallar min kanal för TV-Tim Sweden. Alltså, under alla år i USA så snackar jag ju mycket med artister och träffar artister och var på konserter och hjälpte till på olika klubbar och ja, ända sedan 80-talet och framåt. Och sista 15 åren sedan vi började hänga, eller hänga det lite överdrivet, men sen började vara hemma hos Prince i Paisley Park, både när han hade event när han levde och efteråt nu hans celebrations har varit på ett antal gånger, så har jag alltid då när vi har träffat de här artisterna innan, under och efter haft liksom Tim Sweden som en liten grej där istället för att säga mitt efternamn så de ska veta att det är jag och att jag är från Sverige. Men nu börjar jag fundera på om jag ska byta namn på den här kanalen. Jag vet inte riktigt. TV Tim Sweden, ja, det finns ju Swexit och folk använder sina egna namn och så vidare. Det kanske inte spelar så stor roll vad kanalen heter. Det är ju innehållet som ska vara kul och bra. Hur som helst, jag vill börja med att säga det att ni får gärna komma med förslag om ni vill att jag ska byta namn på kanalen. Får vi se vem som vinner. I annat fall så är det TV Tim Sweden så länge. Det här är avsnitt 8. Tryck gärna på subscribe, prenumerera-knappen, klockan, så ni inte missar mina härliga avsnitt. Hjälp mig att skicka, om ni vill, till min mail tim.unitrade@gmail.com. tim.unitrade@gmail.com. Om ni har tips på såna här backdrops, green screens och vad heter det, andra såna här rörliga backgrounds, de är lite kul. Och det funkar inte med green screen för mig. Satt upp en på väggen, en sån här tygbit, men det blev inget bra. Så jag kör utan nu och då blir det kanske lite så här, men det är ändå inte så farligt. Sen kan man ju strunta det och köra sina egna väggar. Det brukar jag göra ibland, sätta upp skifodral och tavlor på artister och ja, lite allt möjligt så brukar jag. Hur som helst, jag är tacksam för er som prenumererar. Jag har nog över 200 prenumeranter nu, över 100 tittare sist. Jättetacksam för det. Vet inte vem som har hittat mig för att jag har sagt till eller av en slump eller via Christers Swexit TV, spelar ingen roll. Jag hade bara tänkt köra lördagar, men nu händer det ju så himla mycket så man vill ju bara sitta och snacka lite innan man ska ge sig ut. Idag är det ju min lill lördag, för att idag är det ju nämligen så här att jag säger skål igen, fast jag gjorde det lördags. För att idag är det nämligen så att mitt lag möter mitt andra lag. Det ska jag förklara varför det är så. Hej, det är Blå. Det är MFF idag alltså. Vi möter Djurgården borta i Stockholm. Och MFF, ja, jag är ju född och uppväxt här i Malmö. Så det är ju mitt lag som ni alla får stå. Åh jävlar, där försvann det bara. Fan, det är konstigt det här alltså. Att det inte funkar att hålla upp ibland. I alla fall, ni ser va, Malmö FF, allt vad det gör. De har varit så jävla dåliga sista åren. Trots det har vi vunnit guld vart och varannat år och kommit långt i Champions League, så tillvida att vi har kommit med grupp två gånger och Europe League och sådär. Men sen efter Malmö då så växte jag upp i Stockholm och då blev det lite sådär dubbelspråkig, säger de då. Och jag spelade faktiskt lite fotboll i MFF bara på låg juniornivå och sen i Stockholm upp till B-laget faktiskt. Faktiskt med sådana killar som Stefan Rehn och Dragan Vasic och några till. Det var mest träningar, några träningsmatcher. Jag tror jag spelade tre riktiga matcher i U19 eller vad det heter. Eller, ja, det var det U19. Med Janne Heiskanen också som brukar kolla på mig. Han kanske ser det här. Det var kul. Sen så har jag ett knä och sen blev det Västerhaninge i division 3 ett tag. Och sen blev det ingenting. För då var det bara brudar och grejer för resten. Ha. I alla fall.
Det händer mycket nu, ja. Och därför tänkte jag göra ett måndagsavsnitt idag. Det gick inte att undvika. För att det var ju en partiledardebatt igår. Herre gisses. Vad är det för regering vi har? Vi har en sån stammande, outexaminerad svetsare. Som dessutom är ful. Det kan ju inte han hjälpa. Men han är helt värdelös som statsminister enligt mitt lilla timida tycke. Och Annie Lööf. Hur kan den människan stå där och bara ljuga och säga grejer rakt upp och ner som är fake, falska och rent ut sagt dumma? Och jag vill inte ens prata om den här Märta. Vilket UFO. Märta UFO-kvist borde hon heta. Alltså det var så illa att se den här partiledardebatten. Vad tyckte ni själv? Skriv gärna i kommentarsfälten om ni tyckte det var bra eller dåligt. Av vem och vilka. Mm. Jag tycker så här, det var kanon att SD, Moderaterna och KD har fått ihop någon sorts allians. Men de borde ha snackat lite innan, för det hjälper ju inte att Nyamko, vad hon nu heter för någonting, Abu Dhabi där, att hon inte riktigt har rättat in sig i ledet ändå. Hon går liksom och slingrar i follan och försöker hoppa ut och in. Det är inget lönt att säga att vi är med på en uppgörelse. Det är vi fyra här gällande det och det och det. Men så ändå ska det klagas och gnällas. För det är ju nämligen så här att det ser ut som det gör i Sverige. Och det såg inte ut som det gör i Sverige innan. Det ser ut som det gör i Sverige nu. Och att läsa Twitter idag när Löfven skriver att vi tog över ett Sverige med massinvandring som var skapat av er, säger han. Och tittar på Kristersson som inte ens hade makten på den tiden. Men han var ju med där och jobbade med dem. Jag vet inte om han var ensam för eller emot Reinfeldts idioti med öppna sina hjärtan. Ja, det skulle vi göra, men ingen av dem gjorde det. Det vet jag inte. Men jag vet att den värsta massinvandringen och de värsta problemen har kommit sedan 2016. De här radikala 7 åren med diktatorn Stefan. Det är otroligt vad illa det går för Sverige. Det går riktigt, riktigt illa. Och att vi då åtminstone har Ebba, alla har sina brister, till och med jag ibland, Kristersson och Jimmy, och så får vi med oss Libben där lite grann. Det kan bli en regering som åtminstone sätter stopp för det värsta som händer i samhället idag. Men jag undrar, för nu säger sossarna och vänstern och Miljöpartiet egentligen lite grann samma sak, bara för att hålla kvar sina väljare så att de ska tro att men det blir ändå bättre med dem. Det blir bara rasism och white supremacy och liksom hat mot folkgrupper och xenofobi om vi röstar på Jimmy och hans pack. Och hur kan nu Liberalerna och KD som ska vara kristna och Uffe, hur kan de sälla sig till de här nazisterna? Alltså det är så vansinnigt illa hur de uttrycker sig. Det är skam, det borde nästan till vara olagligt. Men vi har en liten lösning på det, jag och några till. Mm. Vi kommer att köra någonting här nu på Christers kanal, han som sitter i Filippinerna, ni vet. Swexit TV. Vi ska köra här nu någonting som vi ska kalla partikvarten. Vi ska börja med det, jag tror att vi lägger ut första avsnittet. Slutet på den här veckan eller början på nästa. Och då kommer vi att dra alla partier, de här vanliga partierna kan man säga, riksdagspartierna, vänstern, Miljöpartiet, Liberalerna, Centern, ja hela vägen, Moderaterna, KD, allihopa. Så kör vi en kvart om kort historik, nuläget, vem som är partiledare och vad de står för och vad de går till val på nu 2022 då. Och sen kommer vi att köra ett avsnitt också med några små partier. Jag ska inte säga vilka de är ännu. Och det rör sig om att vi kommer lägga ut den här kvarten som säkert kommer bli 20-25 minuter ibland. Men vi ska försöka hålla det så kort och intressant som möjligt. Så det kommer börja med partikvarten då, slutet på den här veckan eller nästa vecka. Håll utkik på Christers kanal där, Swexit TV på YouTube. Vi som kommer att vara med och hålla de här avsnitten, vi kommer lägga upp dem på våra egna kanaler också. Så jag kommer lägga upp de avsnitten här och varva det med mina egna reggae, fotboll, Funky Soul musikkanal. Mm. Nej, det var riktigt illa. Jag väntar och pratar mer om det. För att det är inte så kul. Ni såg det kanske igår. Man blev bara illa till mots liksom.
tänkte ifall det är någon som inte röker. Det finns ju en låt med Steven Marley. Jag nämnde det, jag har lagt ut den här listan nu här på förra avsnittet, avsnitt 7. Den här listan som heter Reggae Tim Spring 2021. Reggae Tim, våren 2021. Det är en fantastisk reggae-lista som jag har gjort på Spotify med mina favoriter. Gamla Bob Marley, gammal Ziggy Marley, Steven Marley, Damien Marley, Julian, allt vad de heter Marley. Men även annan reggae, Third World, Steel Pulse, UB40. Det kommer mer sen. Jag har tagit med om ni kommer att Be Lovely, Reggae for it now. Allt sånt här gammalt. Men det finns en platta som jag tänkte nämna en platta på min den här reggae-listan och sen komma in på annan musik framöver. Tänkte nämna en platta per sånt här avsnitt i alla fall, och om jag kommer ihåg det. Inte partikvarten, men i de här mina egna avsnitt. Det finns en platta med Steven Marley som heter, den heter väl Revelation Part 1, och sen har det kommit Revelation Part 2. Där finns fantastiska låtar alltså. Några som han har gjort om, gamla Bob Marley-låtar, men de allra flesta är hans egna. Som den här till exempel. No Cigarette Smoking in My Room heter den. Det är Revelation Part 1 med Steven Marley. En helt underbar platta, kom för några år sedan. Har vi den här låten också, Tight Ship, som är, jag tror är en gammal Bob Marley-låt. Men alltså, Steven Marley och Damien Marley och Ziggy Marley, de har ju gjort alltså typ 15-20 plattor nu, om inte fler. Med helt egna låtar. Det är inte bara det att de gör pappa Bobs låtar. Nej. De har mega hits själv. Den här Tight Ship tycker jag är fantastiskt bra. Det låter så här. You're a wicked persecutor, still my heart has love. Oh, my head's anointed. Det är samma beat som Bob Marley hade sista åren. Det som är soundet, det som skiljer sig soundet och framförallt då rösterna i den här familjen, det är att Ziggy Marley, som alla tyckte först hade mest lik röst som Bob Marley, det har han inte, det är Julian Marley som har det. Men han hade ganska lik röst, Ziggy Marley, alla har faktiskt ganska lik röst och alla är lika utseende också på ett visst sätt. Men det är inte så många som gillar reggae och Bob Marley som säger till mig så här, men jag har lyssnat på alla Ziggy Marley och alla Steven Marley och alla Julian Marley. Nej, varför inte det då? Nej, för de har inte liksom fattat att de är lika bra. Man lever i den här grejen liksom att barnen då, som är de är till och med äldre nu de flesta än vad Bob Marley var när han dog. Han dog ju i maj 81, 36 år gammal. Det var inte direkt lastgammalt alltså. Folk vet inte ens varför Bob Marley dog i allmänhet. Det kan jag berätta en annan gång ifall ni undrar. Men Steven Marley har en mycket mer distinkt, mörk, raspig röst. Medan Julian Marley, som var på KB för inte så länge sedan, han har ju en röst som är alltså, ja, den är helt fantastisk. Ska vi se här om vi kan hitta en låt med Julian Marley. Det finns som heter Boomdra som är fantastisk, som låter så här. Kan ni höra rösten att han har mer likt Bob Marley än Julian? Eller förlåt, än Ziggy Marley. Ja, alltså den är fantastisk. Boomdra, Mariana låt med Julian Marley. Så att det är faktiskt någonting ni kan lyssna in er på. Och vill ni höra på alla de här gamla klassikerna, lite nyare och helt jättegamla med Toots and the Maytals och som sagt Steel Pulse och Third World och annat, så ligger det på min
Reggae Tim, Spring 2021. Den har jag lagt i förra avsnittet en länk till. Så att, ja, nej, man är ju förtvivlad, som sagt, då och då. Man, det varvas ju glädje och katastrof på alla plan. Malmö är ju som en fantastisk stad. Det var någon som frågade mig nyligen, vad fan bor du i Malmö för? Ja, dels är det för att jag är härifrån. Men sen är det ju faktiskt så här också att Malmö är en otroligt vacker stad. Man kan säga att Stockholm är en otroligt vacker stad. Och det är den ju på ett helt annat sätt med allt vatten och broar och så här. Men vi har också vatten och vi har också broar. Och vi har en jättelång och fin strand mitt inne i stan som ser olika ut på olika ställen. Om man cyklar eller går längs den. Det är de. Ribban, Sibbar, allt möjligt. Mycket parker. Mycket levande natur. Caféer och barer och restauranger precis överallt. Nära till allting. Man kan cykla till precis allting. Och till Malmö stadion och det när man nu snart får gå in där igen. Det blev ju lite kaos igår kanske ni såg med United och Liverpool. När United-fansen var där och totalstormade hela Oxford, höll jag på att säga, Oxford Street. Old Trafford. Och tog sig in där på planen och menar på att nu får det vara nog med korruptionen här. När ägarna har snott alla miljarders pund. Och laget är inte så bra som det hade varit om pengarna hade gått till klubben. De har stoppat mycket i fickan. Och de har velat gå med i en Super League som inte kommer att bli av, hoppas jag. Och de vill att publiken ska få komma in på arenan igen. Och det tycker jag med. Det här är helt fruktansvärt. Eller vad tycker ni? Att det får vara så mycket folk på köpcentrum, posten, tobaksaffärer, Systembolaget. Även om de har såna utomhus separationsköer liksom. Men det kunde de ju haft lika väl på fotbollsarenorna. De sa ju det innan att ja, men även om man sitter vart tredje stol där inne så blir det trångt i trappan när man går upp. Ja, men herregud, det är fortfarande utomhus. Och jag menar, på Emporia här i Malmö till exempel, som jag nämnt någon gång innan, det är ju hundratals människor som trängs i hissar och rulltrappor så här nära varandra. Du kunde ju haft samma som på Systembolagen, att du får vänta tills en går ut så går du in. Så kan du ha det upp och ner liksom, att du får vänta. Räkna till fem, sen går du. Räkna till fem, sen går du. Som att det trängs i trappan eller i hissarna upp till sin plats på arenan då. Nej, det här har de kommit fram till nu. Nu börjar ju faktiskt vår usla regering prata om att vi har gjort fel i tänket när det gäller rekommendationerna. Ja, det tror fan det. Lite blåsigt idag och matchen är i Stockholm så jag ska faktiskt gå ner och ta trean. Den går runt Gustavstan, bort genom parker och fint bort till Bellevuevägen där jag ska se matchen idag på ett ställe. Ja, och som sagt, Malmö FF, de klantade ju till det nu sist. Lyckades bara få en poäng istället för att ha de här fem raka som jag trodde de lätt skulle klara. Nu har ju Djurgården det istället och leder allsvenskan och Malmö måste vinna. Vi har bara en oavgjord och tre förluster har Malmö borta mot Djurgården nu sista tiden. Och vi förlorar guldet genom att losa på ett skitmål mot Djurgården här hemma för ett par år sedan. Jag tror det var 2019 då när Djurgården vann. Då hade vi ju guldet i 30 minuter när Norrköping ledde sin match till paus. Sen släppte de in två mål och så förlorade vi med en poäng. Eller om det bara var målskillnad, jag vet inte fan vad det var. En poäng tror jag det var. Och så vann vi ju förra året ganska lätt va. Mm. Men jag har ju litet hjärta för Djurgården eftersom jag har ändå lirat där lite grann. Och bott i Stockholm länge och då var det laget jag gällde. Men i allsvenskan och när det gäller då, nej fan. Då är det Malmö IFIF alltså. Fatta själv, så snygg den här är va. Skånska flaggan här och sånt. Kanske ni kan gissa. Ett av småpartierna som vi ska ta med i partikvarten. Mm. Gissa. Finn fem fel. Ja, det finns bara fem fel. Löfven, Löfven, Löfven. Annie och Löf. Det är de fem fel jag kan hitta. Hur som helst. Nu ska jag gå och möta lite polare. Se den här matchen och ha en mysig kväll här, ja. Och så återkommer jag med mer information om partikvarten. Med lite mer snack från, om dagens match och lite om allsvenskan och annat. Så får ni stänga av nu, eller njuta. För jag sitter kvar här under min palm och mina vågor. Och lyssna på en annan Julian Morlow som heter Just in Time. Från Awake-plattan. Awake 2010 med Julian Marley. Masterpiece. Och för ett par år sedan kom I Am också med Julian Marley. Helt galet bra.
Glöm inte att prenumerera, dela, dela och dela. Och kom gärna med frågor och tips och idéer till vad jag ska snacka om när jag inte vet vad jag ska snacka om som nu. Ha det bra allihopa. Då stänger jag ner min gamla Mac. Tjena, tjena. Bye.